Hej och välkomna till Fisk Simulator. Nej, jag bara skojar, det är Murder. Nu ligger jag fabulous! Jag ligger där och steker på stranden. I'm gonna kill you! I'm gonna kill you! Ja, det gjorde han. I'm gonna kill you! Ja, dödade mig med. Du dog så snyggt också. Ja, helt stelt. Anna? Alltså, är det du som är du? Jag tror vi inte mördar den här. Jag måste hitta någon med vapen. Nej! Och det hörde någon som sköt. Oh, Oscar! Åh, oh, fint tjejnamn du har, Oscar. Filé Oscar. Filé Oscar. Whiskey, han har en röd tröja. Han dör först. Du, jag ska hitta honom med kloakerna. Jag tycker det känns lite suspekt. Kom. Nej. Dags att göra rätt, visa. I'm Judge Dredd. Skjut Kim! Döda civila. Varför det? Varför? Nu ligger jag ju jätteledsen här i mitt hörn. Nej! Så ägd blev, alltså shit. Det är kul att det är. Så jag ägd är som får gå, alltså, som är mörkad nu för att sköta en oskyldig. Nej. Jo. Run, no! Forest, run. I'm trying. Where's the gun? There's the gun. Jag hörde. Here's Johnny! Johnny! Du såhär typ knivar honom genom väggen liksom. Jag vet inte hur jag träffade, men... Jag är fortfarande nöjd över att jag... att någon blev avrättad. Jaja! Oh, även om det inte var en skyldig. Bara någon blev avrättad så är det bra. Huvudsaken, kära tittare, är att någon... dör. Hattadran, kom in, bäst kompis! Ta en drick med Hattadran! Drick, min vän, drick! En toapapper. Åh! Oh. Lägg bort. Hur mycket klockan? Vill du ha något annat att dricka? Vänta, här. Vad vill du ha från köket? Hattadran! Du är för full, du tar sönder. Du är för full, du tar sönder. Jag fixar det, vet du. Men alltså, jag får inte ens mörda någon! Alltså, varför? Var kom det därifrån? Jag fick inte leka en sekund, fick jag inte. Jag misstänkte nämligen att du var mördaren. Varför det? Bara för att jag var så kolugn och lekte, eller? Kim, för att du var berusad. En mördare behöver vara berusad för att klara av att göra hemskheter. Hemskheter. Det är inte så svårt att förstå. Dum mot mig. Jag vill också vara med och leka. Men jag menar, det funkar så då kan jag inte vara dum. Stop murdering windows, man. Stop murdering the windows. I am the law, and I will fix this. Ta lite rengöringsmödel. Va? Ta lite... Nej, men... Alltså... Det var någon som... Nej, det hände ingenting. Ska bara gå och läsa tidningen här vid baren. Ingen som kommer misstänka mig. Ha, jag gillar att man hör Kim och sen blir hon as-tjurig. Så oh, one beer, una cervezas, por favor. Fy! Det var bra då! Tack Emil, du är min nya förebild. Nej! Varför? Det var svinbra. Det här var snyggt. Ja. Du sa ju själv att den som mördar är full. Ja, oh, den är Emil. Det är Emil, det var lite smart. Han är inte dum den. Just det. Kim och jag spelar ju CS en gång, vi provar. Ja, det är första gången vi spelar CS också. Med bottar på det här huset. Och det vi lärde oss är att bottar är väldigt, väldigt sällan smarta. Är det en ny sak? CS inte så mycket. Jag vet, men alltså bottar är smarta. Ja, just det. Det är ja, du menar så. Nej, Emil, de har varit smarta sen urminnes tider. Golf, har du en kniv? Någon skjuter vilt omkring sig. Detta skrämmer den vilda Tony. Den vilda Tony. Den sällsynta. Tycker du inte om att bli skrämd? Det är inte bra för magsmältningen. Men jag golfen. Med. Du får vara. Eller David med. Ja, det är jag. Skjut inte. Men var det inte Golf som hade en kniv nyss? Vad fan?
Jag vill bara tänka lite för att han gick in här, kollade så runt, men han kollade inte upp. Så det var det skoj. Åh oh, nej du, jag ser att du sitter på mig din barbar. Det hemska, fast nu hittar jag någon knivmördare. Jaha! Golf, kom med golf, kom med golf, golf, kom golf, kom golf. Golf, Anna, måste ja. Gå som du sönder väggar. Stanna det. Det avslöjar nope. Det ganska lätt, golf. Nope, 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 run for your lives! Jag fick den. Åh, oh, det var du! Oväntat det var. Vad står det för med den här bystander med special weapon? Jag tror inte det står någonting. Du kommer aldrig undan! Jag kan snicka över på din skärm och se om du mördar eller inte. Jaha, okej, okay, det var lite. Alltså, dum! Du jagar mig helt i onödan. Jag skräpar dig. Dum mot mig. För övrigt så hittar jag mördaren. Jag räddade oss allihop. Ja, det gjorde du faktiskt. Oh. Vet ni hur jag listade ut det? För att han smög. Just det. Ja. Stanna. Backa. Själv. Fast du ska backa med. Du backa. Nej, fast du mest. Jag backar mest. Vänta, är det någon bakom mig i panik? Alfa, rädda mig. Save me. Save me, Alfa. Nej, men. Vad gör du? Nej! Nej! For your... Ut nu då. Right, your time. Gömd dig. Jag står fast vid vad jag har gjort. Jag står fast vid vad jag har gjort. Du kanske springa snart. Panik. Aha. Dun. Nej, men åh! The shark swims again! Alltså det här är ju och helt... nu så litar vi inte på varandra längre och springer i panik. Nej, jag klättrar upp här! Jag hittar fel. Du hittar fel. Nähä du, gumma. Gumma lilla. Gumma lilla, jag gillar Foxtrot mer än dig faktiskt. Du var lite läskig, bara kom så sporadiskt. Chilla kilo. Hallå, är det någon här? Nu kommer jag softies. Nu kommer jag. Jag gillar ju förresten den där en miljon prenumeranter videogrejen. Ja, det var roligt. När den där precisionsgrejen, det ska vara symmetriskt var det. För att jag kunde faktiskt relatera till det. På en alltså rent nästan religion. Nej, det var så nära! Alltså, jag förstod vem det var. Fox, stopp. Din brottsling. Alltså, nej du! Kommer lilla! Jaha, Emil, du hade hittat ett väldigt bra gömställe, såg jag där. Jag tycker du kan gömma det där igen, Emil. Jaha. Visa Tony vart ditt gömställe var. Ja, jag ser. Ja, men visa mig exakt här. Han hade hacksat där. Ja, det duger. Jag menar, jag är inte den som säger nej till en... Nej, inte jag heller. Till en god gammal hacksor. Ska vi ge Emil en ledtråd om vad pistolen är? Ja, det kan vi göra. Ja, vi är alla lik, Emil. Go find leta lik. Omkring liken, Emil. Eller, alltså, har du tråkigt där borta, eller? Spännande här att ni är helt ovetande om vart varandra är, liksom. Ska vi fortsätta i evigheter där ifall inte han kommer ut? En utav er kommer ut. Oj då. Jag menar, vem utav er är först att komma ut? Nej, jag skulle råda dig gå in i rummet där David är precis. Eller jag menar, nej, jag sa ingenting, David. Jag skulle råda dig att ta ån och en öl. En Mr. Double Margarita. Ja, liksom, Mr. Double Margarita. Emil, jag råder dig att springa. Just det, ta en öl i alla fall. Häll i den så blir mördandet så mycket lättare. Där Emil där. Ja, men jag ta en koskenkorva så sticker du lättare. Åh nej, så David. Vad där, du bara koppla nu va? Kopplar i här va? Har du ingen pistol där? Nej Emil, gör inte en Kim här nu. Och skjuta 5 miljoner skott. Vänd dig om. Var är han? Emil, panika. Panik, Emil. Oh, nej. Emil, nej, gör inte det. Emil, jag menar, jag ska tyst. Panika. Jo, ska panik, få göra Emil. Erat. Nej, kolla med kniv! Oh, spring till kniven! Emil, Nej, spring! Min fisande kniv ska döda din kropp!
En snygg kniv, måste jag medge. Mm, ja, men det är klart att man måste ta på kniven liksom. Ja, men det bara springer. Alltså, jag sitter ju och spectator i båda. Jag måste säga att det är riktigt, riktigt nervklämmande. Ja, ja, ja. Kolla också en jagar sig själv i en cirkel, vilket är väldigt spännande. Och en annan står smög på en kille som jagar sig själv i en cirkel. Det börjar bli lite långtråkigt här nu. Så. Kom igen, fight out. Yes. Jag skulle suttat för. Heja i milfistumör. Yeah! Heja himmelfistumör. Det är sånt som jag gör. Jag kom nästan på en askul grej att göra i början av en rond. Så man, när vi startar. Ja, allihop, jag är mördaren. Det är du. Ja, men alltså, det är där man skulle säga. Vänta. Säger jag sådär så kommer jag inte på något direkt förtroende. Nej! Men i alla fall. Men jag... Det är så man ska säga i början av en rond, för att då blir det väldigt knasigt. Jag älskar att sätta huvudet ut genom fönstret bara. Någon som försökt skjuta mig här. Det är skotthål i stenen. Bla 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 bla. Sluta låt sådär, jag blir misstänksam här. Emil vann just 4 IQ. Ja, just det. För att kunna öppna dörren. Man kan öppna dörren, okej. Men det är bra. Man kan öppna dörren. Da! Alltså jag blir jättenervös. Vem är mördaren och vem skjuter så mycket på honom? Om jag ser någon som springer kring för livet så kommer jag garanterat springa åt andra hållet för att du vet mördaren. För jag är mördaren. Da! Fan! Då du det. Du sa ju att du var mördaren. Men jag är mördaren. Men var det inte det? Backa. Nej. Sluta. Så jag blir nervös. Backa. Ja, vänta, jag är mindre nervös för jag teamar med dig. Kan vi teama? Nej, jag litar inte på någon. Okej, det alltså jag skulle gjort precis samma sak. Jaha, så det var dig jag dödade, David. Eller? Ja. Okej. Då var det fel. Ja, men det är jag som är mördaren. Okej, men ni båda var blåa. Okej, förlåt. Du vet nog vart jag är. Emil! Glöm inte bort. Oh. Glöm inte bort att prata närmare. Oh! Alltså, vad så höll du? Nej, du mördade mig förresten. Va? Jag skulle gå upp för den här trappan så och skjuta mig. Du sa ju att du var mördaren. Men jag är mördaren. Jaha, så det var dig jag dödade, David? Eller? Ja. Okej. Och jag lurade David på toaletten. Ja, det var jättebra! Jag bara förråder alla. Ja. Ja, oj. Nähä du. Nej, sluta! Jag skiljer! Men du ville teama förra gången, kan inte du teama den här gången då? Nej, teama sönder dig. Jag teama sönder mig, okej, bra. Nähä du. Ifall jag ser en kniv, då törs jag tro att det är någonting på G. I am the judge. Och du kliar på armen. Men klia tillbaks då din primitiva dår. Jag tror på att... David är mördaren. Tror du David är mördaren? Ja. Jag tror att Emil är mördaren. Alltså, jag är typ den sämsta av alla på det här spelet, alltså. Yes. Var det så, alltså självklart vart jag hade gått gömt mig helt plötsligt, eller vadå? Nej, men jag kollade och så tänkte jag att du visade Emil där uppe förut, så att... Alltså, jag får aldrig vara med och leka. Nej, backa, stick. App. Men Kim. Ja. Vid spanen så drog du fram kniven det första du gjorde. Ja, men det var inte... Det var min första hint, typ. Ja, jo, jag förstod det. Eller? I baren. Nice, vi möts där då. Mm. Ja, då. Vad är det värsta som kan hända? Jag suttar en öl i ansiktet på dig. Mm. Du siktar på mig, din galning!
Yay! Kanske var rätt, jag tänkte. Återigen allihop, regeln är att mördaren försöker dränka sina synder i sprit. Åh, jag gick på det igen! Ja, alltså seriöst, varje gång så har mördaren hållit på någonting med alkohol. Så so don't do alkohol, kids. Alkohol, sa jag nu. Alkoholår? Hörru du, vart ska du någonstans? Det är inte sluten. Jag tycker du ska kolla in Fat Tonys kanal. Och UFO 6Ms kanal också. För de lägger upp riktigt roliga grejer, det tycker jag i alla fall. Och om du sitter på mobilen, ja då finns deras kanal i min videobeskrivning. Så, nu kan det gå. Ha det bra så länge. Nä, dagens ungdom. Tänkte nämligen att du var mördaren. Varför det? Bara för att jag var så cool, lugn och lekte eller? Oh. Kim, för att du var berusad. En mördare behöver vara berusad för att klara av att göra hemskheter. Hemskheter. Det är inte så svårt att förstå. Dum åt mig. Jag vill också vara med och leka. Men jag menar, det funkar så då kan jag inte vara dum. Stop murdering windows, man. Stop murdering the windows. I am the law and I will fix this. Ta lite rengöringsmedel. Va? Ta lite. Nej men. Alltså. Det var någon som. Nej, det hände ingenting. Det var coola satiriker här vid baren. Ingen som kommer misstänka mig. Ha, drai, drai. Hej och välkomna till Fisk Simulator. Nej, jag bara skojade mörder. Då ligger jag fabulous! Hur är det? Jag ligger där och steker på stranden. I'm gonna kill you! I'm gonna kill you! Ja, det gjorde han. I'm gonna kill you! Ja, dödade mig med. Du dog så snyggt också. Ja, helt stelt. Stanna. Alltså, är det du som är du? Jag tror vi inte mördar den här. Jag måste hitta någon med vapen. Nej! Och det hörde någon som sköt. Oh, Oscar! Åh, oh, fint tjejnamn du har, Oscar. Jag gillar att man för Kim och sen blir hon as-tjurig. Och så är jag tyst. One beer, una per, una por vos, una cervezas, por favor. Fy! Det var bra då! Tack Emil, du är min nya förebild. Nej! Varför? Det var svinbra. Det där var snyggt. Ja. Du sa ju själv att den som mördar är full. Ja, oh, den är Emil. Det är Emil, det var lite smart. Han är ju dum den. Just det. Kim och jag spelade ju CS en gång, vi provade. Ja, det var första gången körde vi spelade CS med också. Med bottar på det här huset. Och det vi lärde oss är att bottar är väldigt, väldigt sällan smarta. Är det en ny sak? CS inte så nytt. Jag vet, men alltså bottar är smarta. Ja, just det. Det är ja, du menar så. Nej, Emil, de har varit smarta. De är genom väggen, liksom. Jag vet inte hur jag träffar, men... Jag är fortfarande nöjd över att, jag, att någon blev avrättad. Ja. Även om det inte var en skyldig. Bara någon blev avrättad så är det bra. Huvudsaken, kära tittare, är att någon... dör. Här, kom min bäst kompis. Ta en drick med Adrian. Drick min vän, drick. Två papper. Åh. Lägg bort. Mycket klockan. Vill du ha något annat att dricka? Vänta, här. Vad vill du ha från köket? Men du är för full, du tar sönder. Du är för full, du tar sönder. Jag fixar det, vet du. Men alltså, jag får inte ens mörda någon! Alltså, varför? Var kom det därifrån? Jag fick inte leka en sekund, fick jag inte. Jag misstänkte. Filé Oscar. Filé Oscar? Whisky, han har en röd tröja, han dör först. Du, jag ska hitta honom med kolakerna, jag tycker det känns lite suspekt. Kom, dags att göra rättvisa, I'm Judge Dredd. Skjut Kim! Döda civilen. Men varför det? Varför? Men nu ligger jag ju jätteledsen här i mitt hörn. Nej! Så ägd blev, alltså shit. Jag blev det är kul att du är. Så jag ägd är som får gå, alltså som är mörkad nu för att sköta en oskyldig. Nej. Jo.
Run, Forrest, run! I'm trying. Where's the gun? There's the gun. Jag hörde. Here's Johnny! Mm. Johnny, oh, du säger typ knivan.